Okej, nästa. Bill köpte en ny cykel för 13 000 kronor. Efter 3 år värderas cykeln till 7 000 kronor. Hur mycket är cykeln värd avrundat i 2 värdesiffror efter ytterligare 2 år? Om värdet sjunker linjärt med tiden. Exponentiellt med tiden. Vi börjar med A. Okej. Så har vi I är lika med KX plus M. Vi har 2 punkter. Har vi 0 och 13 000. Tre med 7 000. Okej. Så har vi M där direkt. 13 000. Vet vi där. Där. När X är 0. Så har vi K är förändrings i. Så har vi 7 000 minus 13 000. Vi där med 3 minus 0. Alltså förändring i. Så drar jag med förändring. Eller dividerar med förändring i x. Så har vi 6 000. Genom 3. Då är det 2 000. Så har vi i är lika med negativ. Förlåt, det är negativ. Negativ 2000 x plus 13 000. Eller 13 000 minus 2000 x. Okej? Okay? I är det. Så det spelar ingen roll. Okej, okay, vi löser frågan. Ytterligare 2 år, så x är lika med 5. Så har vi 13 000 minus 2 000 multiplicerar med 5. Stackaren minus 10 000. Det är bara 3 000 kvar. Kronor. Okej, okay. Vi tar B. Det är samma punkter som vi kommer att använda. Så I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi C vet vi redan. Det är samma där. Ursprungspriset det är 13 000. Men A ska vi leta efter. Så har vi 7 000. Är lika med 13 000. Multiplicerar med A upphöjt till 3. Dividerar med 13 000. Nej, 13 000. Så har vi 7 trettondelar är lika med A upphöjt till 3. Tar vi en tredjedel av den. En tredjedel. Så har vi A är ungefär. Jag ska använda ungefär bara nu då. 7. Dividerar med 13 upphöjt till 3. Nej, en tredjedel. En dividerar med 3. Så får jag 0,81355. Kan jag använda. 81355. Så att det blir någorlunda exakt ändå. Så har vi I är lika med 13 000 multiplicerar med 0,81355 upphöjt till x. Och x är 5, vi använder det också. Så I är lika med 13 000 multiplicerar med 0,81355 upphöjt till. Vad blir det? 5. Okej. Okay. Så har vi 13 000. Multiplicerar med 0,8 1 3 5 5 upphöjt till 5.
4633. Så ungefär 4633. Och det ska vara två värdesiffror. Så det måste vara i är ungefär 4600 kronor.